Lektion 1. Tycker du om att gå till skolevenemang som danser och prom? Hej, Anna. Tycker du om att gå till skolevenemang som danser och prom? Ja, jag ser fram emot skolevenemang som dans och prom. De är roliga och minnesvärda upplevelser. Det är jättebra. Vad är din go-to weekendaktivitet med vänner? Att umgås i parken eller gå på bio är några av våra favorithelgaktiviteter tillsammans. Att spendera tid i parken eller titta på filmer låter som mycket roligt. Några andra aktiviteter du tycker om? Vi tycker också om att gå på kaféer, prova nya restauranger eller ha spelkvällar hemma hos någon. Att utforska kaféer, restauranger och att ha spelkvällar är bra sätt att knyta an till vänner. Några minnesvärda stunder från dina helgaktiviteter. Det har varit många skrattfyllda stunder, från roliga filmscener till roliga spelkvällstävlingar. Skrattfyllda stunder gör minnena ännu mer speciella. Några kommande helgplaner med dina vänner. Vi planerar en picknick på stranden och kanske en träningsmatch. Vi älskar att vara aktiva utomhus. En strandpicknick och sportmatch låter som fantastiska planer. Några sista tankar om helgaktiviteter med vänner. Att spendera kvalitetstid med vänner är viktigt för att bygga starka relationer och skapa varaktiga minnen. Jag kunde inte hålla med mer. Tack för att du delar, Anna. Njut av dina kommande helgaktiviteter med vänner. Du är välkommen, John. Jag uppskattar det. Ha en underbar dag. Lektion 2. Vad är din go-to-helgaktivitet med vänner? Hej, Anna. Vi går ofta till parken och spelar basket på helgerna. Vad är din go-to-weekendaktivitet med vänner? Att utforska naturstigar och vandra är våra favorithelgaktiviteter. Vi tycker om att vara utomhus och hålla oss aktiva. Att utforska naturstigar och vandra låter som mycket roligt. Några specifika stigar eller parker du gillar att besöka? Vi har några favoritspår i närheten, som de i det lokala naturreservatet och bergsparken. Lokala naturreservat och bergsparker erbjuder vackra vandringsmöjligheter. Några minnesvärda stunder från dina vandringsäventyr. Vi har haft fantastisk utsikt från bergstoppar, stött på vilda djur och upptäckt dolda vattenfall under våra vandringar. Fantastiska vyer, möten med vilda djur och dolda vattenfall gör vandring ännu mer spännande. Några kommande vandringsplaner. Vi planerar att ta itu med en mer utmanande stig nästa helg. Det är känt för sina fantastiska vyer och robusta terräng. Att ta sig an ett utmanande spår låter som ett äventyr. Några sista tankar om helgens aktiviteter i naturen. Att vara i naturen ger en uppfriskande flykt från dagliga rutiner och låter oss uppskatta skönheten i naturen. Jag kunde inte hålla med mer. Tack för att du delar, Anna. Njut av ditt kommande vandringsäventyr med vänner. Du är välkommen, John. Jag uppskattar det. Ha en fantastisk dag. Lektion 3. Hur ofta besöker du dina morföräldrar? Hej, Anna. Jag besöker mina farföräldrar 1 eller 2 gånger i månaden. Hur ofta besöker du dina morföräldrar? Jag försöker besöka mina farföräldrar varannan vecka. Jag tycker om att umgås med dem och höra deras berättelser. Det är trevligt. Regelbundna besök hjälper till att upprätthålla en stark anslutning. Några specifika aktiviteter du gör när du besöker dina morföräldrar?
Vi äter ofta måltider tillsammans, spelar brädspel eller tar promenader i grannskapet. Det är kvalitetstid med familjen. Måltider, brädspel och promenader låter som underbara bindningsaktiviteter. Några minnesvärda stunder du har haft med dina morföräldrar. Vi har haft hjärtliga samtal, delat skratt och skapat vackra minnen under våra besök. Hjärtliga samtal och skratt gör besöken speciella. Några utmaningar med att schemalägga besök eller spendera tid med dina morföräldrar. Ibland kan motstridiga scheman eller avstånd göra det utmanande, men vi försöker hitta tid för varandra. Att hitta tid trots utmaningar visar vikten av förhållandet. Några sista tankar om att besöka morföräldrar. Att besöka morföräldrar är ett sätt att visa kärlek, respekt och uppskattning för den visdom och kärlek de delar med oss. Jag kunde inte hålla med mer. Tack för att du delar, Anna. Njut av ditt nästa besök med dina morföräldrar. Du är välkommen, John. Jag uppskattar det. Ha en underbar dag. Lektion 4. Har du några husdjur hemma? Hej, Anna. Ja, jag har en katt som heter Whiskers. Har du några husdjur hemma? Nej, jag har inga husdjur hemma. Men jag har alltid velat ha en hund. Hundar är bra följeslagare. Någon specifik anledning till varför du inte har fått en ännu? Jag bor i en lägenhet som inte tillåter husdjur, så det är inte möjligt just nu. Jag förstår. Lägenhetsregler kan begränsa husdjursägande. Några minnesvärda stunder med din katt, Whiskers. Whiskers älskar att krypa ihop i mitt knä medan jag läser eller tittar på TV. Det är en mysig och avkopplande tid tillsammans. Det låter bedårande. Katter kan vara mycket tillgivna. Några utmaningar du står inför när du tar hand om Whiskers. Att hålla jämna steg med regelbunden skötsel och ge tillräckligt med speltid och stimulering är viktiga utmaningar att ta itu med. Regelbunden trimning och lektid är avgörande för en glad och frisk katt. Några sista tankar om att ha husdjur? Husdjur ger glädje, sällskap och ansvar i våra liv. De kan vara underbara tillägg till alla familjer. Jag kunde inte hålla med mer. Tack för att du delar, Anna. Njut av din tid med Whiskers. Du är välkommen, John. Jag uppskattar det. Ha en bra dag. Lektion 5. Är du en älskare av utomhusaktiviteter? Hej, Anna. Ja, jag gillar att vandra och cykla på helgerna. Är du en älskare av utomhusaktiviteter? Absolut. Jag älskar att vara utomhus och utforska naturen. Det är uppfriskande och energigivande. Det är jättebra. Några speciella vandringsleder eller cykelleder du rekommenderar? Det finns en naturskön stig vid älven och en cykelväg genom den närliggande skogen. De är båda vackra och roliga. Natursköna stigar vid älven och cykelvägar i skogen låter fantastiskt. Några minnesvärda stunder från dina utomhusäventyr. Jag har sett fantastiska solnedgångar från bergstoppar medan jag vandrade och haft spännande cykelturer genom utmanande terräng. Att bevittna solnedgångar och uppleva spännande åkattraktioner gör utomhusäventyr oförglömliga. Några kommande vandrings- eller cykelplaner? Jag planerar att vandra en ny stig nästa helg och utforska en annan cykelväg. Jag älskar att prova nya vägar. Att prova nya spår och rutter håller spänningen vid liv.
Några sista tankar om utomhusaktiviteter. Utomhusaktiviteter ger en chans att få kontakt med naturen, vara aktiv och uppskatta skönheten i världen omkring oss. Jag kunde inte hålla med mer. Tack för att du delar, Anna. Njut av dina kommande utomhusäventyr. Du är välkommen, John. Jag uppskattar det. Ha en fantastisk dag. Lektion 6. Kan du vara redo för mötet klockan 9? Kan du vara redo för mötet klockan 9? Ja, jag kunde vara förberedd i tid. Vad behöver vi diskutera på mötet? Vi går igenom projektuppdateringarna och diskuterar kommande deadlines. Några specifika punkter du vill täcka. Jag vill dela med mig av framstegen i marknadsföringskampanjen. Vad sägs om dig? Jag kommer att ge uppdateringar om de ekonomiska prognoserna och budgeten. Finns det något material jag ska ta med? Ta med den senaste försäljningsrapporten och alla relevanta dokument. Ska vi ha en presentation redo? Ja, låt oss förbereda en kort presentation för att sammanfatta nyckelpunkterna. Något specifikt format eller bilder du föredrar. En kortfattad och visuellt tilltalande presentation skulle vara idealisk. Låt oss hålla det informativt men ändå engagerande. Ska vi avsätta tid för frågor och diskussion? Absolut. Vi bör ge tid för alla att ställa frågor och dela sina insikter. Hur länge ska mötet pågå? Låt oss sikta på ett timmes möte för att säkerställa att vi täcker allt utan att rusa. Finns det något annat vi behöver förbereda? Vi bör ha en tydlig agenda och distribuera den till deltagarna i förväg. Några avslutande tankar kring mötet. Låt oss se till att alla är väl förberedda och uppmuntra aktivt deltagande. Här är ett produktivt möte. Lektion 7. Kan vi träna i 30 minuter idag? Kan vi träna i 30 minuter idag? Ja, vi kunde passa in i ett snabbt träningspass. Vilken typ av träning har du i åtanke? Vad sägs om en snabb promenad eller joggning runt grannskapet? Det är ett bra cardioalternativ. Är du redo för det? Det låter perfekt. Jag tycker om att gå eller jogga. Vilken tid ska vi åka? Låt oss gå på kvällen, runt 18:00. Det är en trevlig tid att vara utomhus. Är det bekvämt för dig? 18:00 funkar för mig. Jag ska se till att ha bekväma träningskläder. Ska vi sträcka oss före och efter? Ja, låt oss göra en uppvärmnings- och nedkylningsrutin för att förhindra skador. Några specifika sträckor du föredrar? Jag gillar att göra bensträckningar och axelrullar. De hjälper mig att slappna av. Behöver vi någon utrustning? Ingen utrustning behövs för en promenad eller joggning. Se bara till att bära bra gång- eller löparskor. Några andra övningar du vill inkludera? Vi kan införliva några kroppsviktövningar som knäböj och lunges under vår promenad. Det lägger till variation. Vad sägs om att följa våra framsteg? Vi kan använda en fitnessapp eller en stegräknare för att spåra vårt avstånd och steg. Det kan vara motiverande. Några andra tankar om vårt träningspass? Låt oss njuta av den friska luften och göra det till en rolig aktivitet. Här är för att hålla dig aktiv och frisk. Lektion 8. Kan du vara mer uppmärksam när du lyssnar? Kan du vara mer uppmärksam när du lyssnar? Ja, jag kunde fokusera bättre på det som sägs. Varför tycker du att det är viktigt?
Att vara uppmärksam visar respekt och hjälper till att förstå andra. Hur planerar du att förbättra? Jag kommer att öva aktivt lyssnande och minimera distraktioner. Vad sägs om dig? Jag ska anstränga mig för att ge min fulla uppmärksamhet och undvika att avbryta. Några specifika tekniker som du tycker är användbara? Att upprätthålla ögonkontakt och nicka för att visa att jag är engagerad hjälper mig att hålla mig uppmärksam. Vad sägs om dig? Jag tycker att korta anteckningar och upprepa viktiga punkter i mitt sinne hjälper mig att behålla information. Några utmaningar du står inför för att vara uppmärksam? Ibland vandrar mitt sinne eller jag blir upptagen av mina egna tankar. Vad sägs om dig? Externa distraktioner kan göra det utmanande att hålla fokus. Några tips för någon som vill vara mer uppmärksam när du lyssnar? Öva på att vara närvarande i ögonblicket och visa genuint intresse för talaren. Vad sägs om dig? Jag tycker att ställa klargörande frågor och sammanfatta vad jag har hört förbättrar min uppmärksamhet. Några andra tankar om att vara uppmärksam medan du lyssnar? Det förbättrar kommunikationen och stärker relationer. Låt oss fortsätta att vara uppmärksamma lyssnare. Jag håller med. Här är att vara uppmärksam och verkligen höra vad andra har att säga. Lektion 9. Kan du ringa din vän för att komma ikapp? Kan du ringa din vän för att komma ikapp? Ja, jag kan ringa dem senare. Vilken vän hänvisar du till? Jag tänkte på din vän Sara. Det var ett tag sedan du senast pratade. Är du i kontakt med henne? Ja, jag har hennes kontaktinformation. Jag ska nå ut till henne och se om hon är tillgänglig för en chatt. Finns det något specifikt du vill att jag ska fråga eller diskutera? Kolla bara hur hon mår och se om hon skulle vara intresserad av att träffas. Någon speciell tid som fungerar för dig? Ska försöka ringa henne ikväll när jag har lite ledig tid. Jag håller dig uppdaterad om konversationen. Finns det något annat du vill att jag ska förmedla? Låt henne veta att vi har tänkt på henne och skulle gärna komma ikapp. Några ämnen du tycker att vi bör täcka när vi träffas? Vi kan prata om de senaste händelserna, dela uppdateringar om våra liv och påminna om gamla tider. Finns det en föredragen plats för mötet? Kanske kan vi föreslå att träffas på ett lokalt café eller park. Det är en avslappnad och bekväm miljö. Låt oss se vad Sara föredrar. Något annat vi bör överväga? Det skulle vara trevligt att förbereda några frågor eller konversationsstartare för att hålla konversationen flytande. Här är att återansluta med Sara och njuta av en fantastisk hämtning. Lektion 10. Kan du vara öppen för att prova en ny hobby? Kan du vara öppen för att prova en ny hobby? Ja, jag kunde utforska en ny aktivitet. Vilken hobby har du i åtanke? Vad sägs om att måla eller rita? Det är en kreativ och avkopplande hobby. Är du intresserad av konst? Det låter intressant. Jag har alltid velat försöka måla. När ska vi börja? Vi kan börja i helgen. Jag ska samla lite grundläggande konstmaterial. Någon speciell typ av målning du vill prova? Låt oss börja med akvarellmålning. Det verkar nybörjarvänligt. Behöver vi någon vägledning eller handledning? Vi kan hitta online-handledning eller ta en nybörjarkurs. Det skulle hjälpa oss att lära oss grunderna. Är du bekväm med det? Ja, online-tutorials eller en klass skulle vara till hjälp. Låt oss utforska olika tekniker och stilar. Några andra hobbyer du vill prova?
Jag är intresserad av fotografering. Det gör att vi kan fånga vackra stunder. Några specifika ämnen eller teman du vill fotografera? Natur och landskap skulle vara bra motiv att fotografera. De erbjuder mycket skönhet och variation. Ska vi planera några utflykter för fotografering? Ja, låt oss schemalägga några utomhusresor för att öva fotografering. Det ger oss också en chans att utforska nya platser. Några sista tankar om att prova nya hobbyer? Det är spännande att kliva ut ur våra komfortzoner och upptäcka nya passioner. Låt oss omfamna kreativitet och njuta av resan. Lektion 11. Jag hörde att du är medlem i fotoklubben. Hej, Anna. Jag hörde att du är medlem i fotoklubben. Det är coolt. Jag gillar att fotografera och att vara en del av klubben. Är du en del av någon skolklubb, John? Ja, jag är också medlem i fotoklubben. Vi har ett gemensamt intresse. Det är jättebra. Vad tycker du mest om att vara i fotoklubben? Jag tycker om att fånga ögonblick och uttrycka min kreativitet genom fotografering. Det är mycket roligt. Fotografering är ett underbart sätt att uttrycka kreativitet. Några favoritmotiv eller stilar du gillar att fotografera? Jag gillar att ta naturbilder och experimentera med olika vinklar och ljustekniker. Naturfotografering kan vara fängslande. Några tips eller tricks du har lärt dig genom klubben? Jag har lärt mig om komposition, användning av olika kamerainställningar och efterbehandlingstekniker. Det är värdefulla färdigheter att ha. Några minnesvärda upplevelser eller fotoprojekt du har arbetat med? Vi hade en fotoutställning förra året där jag visade några av mina bästa bilder. Det var spännande. Det låter som ett bra tillfälle att visa upp ditt arbete. Några planer eller mål du har för din fotografering? Jag vill fortsätta förbättra mina färdigheter och kanske till och med delta i fototävlingar i framtiden. Det är ambitiöst. Tävlingar kan vara ett bra sätt att utmana dig själv. Några sista tankar om att vara en del av en skolklubb? Att vara en del av en klubb gör att du kan driva dina intressen, lära av andra och få nya vänner. Jag håller med. Det är en givande upplevelse. Tack för att du delar, John. Fortsätt att ta fantastiska bilder. Du är välkommen, Anna. Jag uppskattar det. Ha en fantastisk dag och njut av dina fotoklubbsaktiviteter. Lektion 12. Har du ett deltidsjobb? Hej, Anna. Har du ett deltidsjobb? Ja, jag arbetar deltid i en lokal bokhandel. Det är ett roligt jobb. Det är coolt. Vad tycker du mest om att arbeta i bokhandeln? Jag älskar att vara omgiven av böcker och hjälpa kunder att hitta sin nästa fantastiska läsning. Att arbeta med böcker låter tillfredsställande. Har du några favoritgenrer eller författare? Jag tycker om att läsa fantasyromaner och några av mina favoritförfattare är J.K. Rowling och George R.R. Martin. Fantasy är en populär genre. Några förmåner eller fördelar med att arbeta i bokhandeln? Jag får rabatt på böcker, vilket är bra eftersom jag älskar att utöka mitt personliga bibliotek. Bokhandelsrabatter är en läsares dröm. Några utmaningar du har mött i ditt deltidsjobb? Ibland kan det vara utmanande att hantera en stor tillströmning av kunder, särskilt under hektiska perioder. Att hantera en stor kundvolym kan vara krävande.
Några färdigheter eller lektioner du har lärt dig från ditt jobb. Jag har lärt mig effektiv kommunikation, organisation och problemlösningsförmåga genom mitt arbete i bokhandeln. Det är värdefulla färdigheter som kan tillämpas inom olika områden. Några planer eller mål relaterade till ditt deltidsjobb. Jag vill fortsätta lära mig om olika genrer och författare för att bättre hjälpa kunderna med sina bokval. Det är ett bra mål. Att vara kunnig hjälper kunderna att hitta rätt böcker. Några sista tankar om att ha ett deltidsjobb. Deltidsjobb ger värdefull arbetslivserfarenhet, oberoende och möjlighet att utveckla nya färdigheter. Jag håller med. Tack för att du delar, Anna. Njut av ditt arbete i bokhandeln och glad läsning. Du är välkommen, John. Jag uppskattar det. Ha en fantastisk dag. Lektion 13. Vad gör du på helgerna? Hej, Anna. Vad gör du på helgerna? På helgerna umgås jag med vänner, läser och går en joggingtur. Vad sägs om dig, John? Jag tycker också om att umgås med vänner, läsa och jogga på helgerna. Det är ett trevligt sätt att koppla av. Att spendera tid med vänner är alltid kul. Några specifika aktiviteter du gillar att göra när du umgås? Vi har ofta filmkvällar, går ut för måltider eller utforskar nya platser i staden. Filmkvällar och att utforska staden låter spännande. Vilken typ av böcker gillar du att läsa när du kommer ikapp med läsningen? Jag gillar en mängd olika genrer, men jag dras särskilt till mysterier och science fiction-böcker. Mystik och science fiction kan vara fängslande. Några favoritböcker eller författare du rekommenderar? Några av mina favoritböcker är Tegal Vite Dragon Tato av Stig Larsson och Dune av Frank Herbert. Det är populära val. Jag kommer att överväga att lägga till dem i min läslista. Någon speciell anledning till varför du joggar på helgerna? Jogging hjälper mig att rensa mitt sinne, hålla mig aktiv och upprätthålla en hälsosam livsstil. Att rensa sinnet och hålla sig aktiv är viktigt. Några specifika rutor eller platser du gillar att jogga? Jag tycker om att jogga i parken nära mitt hus eller längs de natursköna stigarna nära floden. Jogging i naturen låter uppfriskande. Några sista tankar om helgens aktiviteter? Helger är ett utmärkt tillfälle att varva ner, njuta av hobbyer och ladda för den kommande veckan. Jag kunde inte hålla med mer. Tack för att du delar, John. Ha en fantastisk helg fylld med nöje och avkoppling. Du är välkommen, Anna. Jag uppskattar det. Njut av dina helger också. Lektion 14. Vad är ditt favoritmellanmål? Hej, Anna. Vad är ditt favoritmellanmål? Mitt favoritmellanmål är popcorn. Jag älskar dess lätta och krispiga konsistens. Popcorn är ett klassiskt val. Några speciella smaker eller kryddor du föredrar? Jag tycker om både söta och salta popcorn. Karamell och ostsmaker är mina alternativ. Söta och salta popcornsorter är läckra. Har du några andra favoritsnacks förutom popcorn? Jag tycker också om färsk frukt, särskilt saftig vattenmelon och skarpa äpplen. Färsk frukt är ett hälsosamt och uppfriskande mellanmålsval. Några andra snacks du gillar att njuta av? Jag har en svaghet för choklad. En bit mörk choklad är alltid en god bit.
Mörk choklad kan vara tillfredsställande. Några märken eller typer av mörk choklad du rekommenderar? Jag gillar märken som Lind och Ghirardelli för deras rika och släta mörka chokladsmaker. Lind och Ghirardelli är kända för sina kvalitetschoklad. Några sista tankar om mellanmål? Snacks kan vara roliga med måtta och ge en snabb energiboost under hela dagen. Jag håller med. Tack för att du delar, Anna. Njut av dina favoritsnacks och ha en underbar dag. Du är välkommen, John. Jag uppskattar det. Lyckligt mellanmål till dig också. Lektion 15. Hur ofta besöker du biblioteket? Hej, Anna. Hur ofta besöker du biblioteket? Jag besöker biblioteket en gång i veckan för att låna böcker för fritidsläsning. Det är en vanlig vana för mig. Det är jättebra. Vad tycker du mest om att besöka biblioteket? Jag älskar den fridfulla atmosfären och det stora urvalet av böcker som finns tillgängliga för mig att utforska. Biblioteket är verkligen en lugn och bokfylld fristad. Några favoritgenrer eller författare du gillar att låna? Jag gillar en mängd olika genrer, men jag är särskilt förtjust i mysterieromaner och verk av Agatha Christie. Mysterieromaner kan vara spännande. Agatha Christie är en känd författare i den genren. Några specifika böcker du rekommenderar? Några av mina favoritböcker är Antien d'Avernone och Murder on Orient Express av Agatha Christie. Det är klassiska mysterieromaner. Jag ska se till att kolla in dem. Finns det något annat du gör på biblioteket förutom att låna böcker? Ibland går jag på bokklubbar eller deltar i biblioteksevenemang som författarsamtal eller skrivworkshops. Bokklubbar och biblioteksevenemang låter engagerande. Några minnesvärda upplevelser du har haft på biblioteket? Jag träffade en gång min favoritförfattare vid ett boksigneringsevenemang som hölls på biblioteket. Det var en dröm som gick i uppfyllelse. Att träffa din favoritförfattare måste ha varit en otrolig upplevelse. Några mål eller planer relaterade till dina biblioteksbesök? Jag vill utforska olika genrer och upptäcka nya författare för att bredda mina läshorisonter. Det är ett fantastiskt mål. Att utforska nya genrer kan leda till spännande upptäckter. Några sista funderingar kring biblioteksbesöken? Bibliotek är skattkammare av kunskap och fantasi, och att besöka dem är ett underbart sätt att utvidga sitt sinne. Jag kunde inte hålla med mer. Tack för att du delar, Anna. Njut av dina biblioteksbesök och glad läsning. Du är välkommen, John. Jag uppskattar det. Ha en fantastisk dag. Lektion 16. Vilket är ditt föredragna transportsätt till skolan? Hej, Anna. Vilket är ditt föredragna transportsätt till skolan? Jag brukar ta skolbussen för att komma till skolan. Det är bekvämt och pålitligt. Att ta skolbussen är vettigt. Några särskilda skäl till varför du föredrar det? Det sparar tid och låter mig umgås med klasskamrater under pendlingen. Det är bestämda fördelar. Har du några andra transportmedel som du använder ibland? Ibland cyklar jag till skolan när vädret är fint och avståndet är hanterbart. Att cykla kan vara ett trevligt alternativ. Några utmaningar du har mött med transport till skolan? Ibland kan skolbussen bli trångt,
särskilt under rusningstid, men jag lyckas hitta en plats. Trängda bussar kan vara obekväma. Några tips eller strategier du använder för att göra din pendling bekvämare? Jag tar med mig en bok eller lyssnar på musik för att göra pendlingen roligare och fördriva tiden snabbt. Att läsa eller lyssna på musik kan definitivt göra pendlingen trevligare. Några sista tankar om transport till skolan? Att välja ett pålitligt och bekvämt transportsätt är viktigt för en smidig start på dagen. Jag håller med. Tack för att du delar, Anna. Ha en bra pendling och produktiv dag i skolan. Du är välkommen, John. Jag uppskattar det. Ha en fantastisk dag också. Lektion 17. Är du involverad i några skolevenemang eller tävlingar? Hej, Anna. Är du involverad i några skolevenemang eller tävlingar? Ja, jag deltar i vetenskapsmässor och debatttävlingar. De är både spännande och utmanande. Det är imponerande. Vad tycker du mest om att delta i vetenskapsmässor? Jag älskar att utföra experiment, utforska vetenskapliga begrepp och presentera mina resultat för andra. Vetenskapsmässor är en bra plattform för att visa upp din vetenskapliga kunskap. Vad sägs om att diskutera tävlingar? Debatttävlingar tillåter mig att utveckla mina kommunikationsförmågor, uttrycka mina åsikter och delta i intellektuella diskussioner. Att diskutera tävlingar kan vara intellektuellt stimulerande. Några anmärkningsvärda prestationer eller minnesvärda upplevelser från dessa händelser? Jag har vunnit priser för mina science fair-projekt och har haft spännande stunder under intensiva debatter. Att vinna priser och uppleva intensiva debatter måste vara uppfyllande. Några tips eller strategier du använder för att lyckas i dessa evenemang? Förberedelse, forskning och övning är nyckeln. Det är viktigt att vara väl insatt i ämnet och ha starka argument. Förberedelserna är verkligen avgörande. Några mål eller ambitioner relaterade till ditt deltagande i dessa evenemang? Jag strävar efter att fortsätta finslipa mina vetenskapliga och debattfärdigheter och kanske till och med bedriva dem inom högre utbildning eller yrkesområden. Det är ett lovvärt mål. Både vetenskap och debatt erbjuder värdefulla färdigheter för framtiden. Några sista tankar om att delta i skolevenemang och tävlingar? Skolevenemang och tävlingar ger möjligheter till personlig tillväxt, lärande och upptäcka nya passioner. Jag kunde inte hålla med mer. Tack för att du delar, Anna. Lycka till i dina framtida vetenskapsmässor och debatttävlingar. Du är välkommen, John. Jag uppskattar det. Ha en underbar dag. Lektion 18. Hur hanterar du din tid mellan dem? Hej, Anna. För både mina studier och hobbyer, hur hanterar du din tid mellan dem? Jag skapar ett schema som avsätter tid för både mina studier och hobbyer. Det hjälper mig att hålla mig organiserad och balanserad. Det är ett smart tillvägagångssätt. Hur bestämmer du hur mycket tid du ska avsätta för varje? Jag tänker på vikten och brådskandet av mina studier, ser till att jag har tillräckligt med tid för både akademiska uppgifter och hobbyer. Att balansera vikt och brådska är nyckeln. Några specifika strategier du använder för att hålla dig till ditt schema? Jag prioriterar uppgifter, minimerar distraktioner och håller mig disciplinerad för att få ut det mesta av den tilldelade tiden för varje aktivitet.
Att prioritera uppgifter och minimera distraktioner är effektiva tekniker. Några utmaningar du står inför när du hanterar din tid. Ibland uppstår oväntade händelser eller ytterligare studiekrav, men jag anpassar mitt schema därefter för att passa dem. Att anpassa sig till oväntade händelser är avgörande. Några fördelar du har upplevt av att effektivt hantera din tid. Effektiv tidshantering gör att jag kan göra framsteg i mina studier medan jag fortfarande njuter av mina hobbyer och upprätthåller en sund balans mellan arbete och privatliv. Att upprätthålla en sund balans mellan arbete och privatliv är viktigt. Några sista tankar om att hantera tid mellan studier och hobbyer. Det handlar om att hitta en rytm som fungerar för dig och vara flexibel när det behövs. Tidshantering är en värdefull färdighet för framgång. Jag kunde inte hålla med mer. Tack för att du delar, Anna. Lycka till med att hantera din tid effektivt. Du är välkommen, John. Jag uppskattar det. Ha en produktiv dag. Lektion 19. Är du en älskare av online-lärande? Hej, Anna. Är du en beundrare av online-lärande? Online-lärande har sina fördelar, men jag föredrar personliga lektioner. Vad sägs om dig? Jag tycker faktiskt om online-lärande. Det erbjuder flexibilitet och bekvämlighet. Vilka är anledningarna till att du föredrar personliga klasser? Jag tycker att personliga klasser är mer engagerande och interaktiva. Jag värdesätter interaktion ansikte mot ansikte med lärare och klasskamrater. Interaktioner ansikte mot ansikte har sina fördelar. Några specifika aspekter av online-lärande som du tycker är fördelaktiga. Online-lärande möjliggör studier i eget tempo och möjligheten att komma åt resurser var som helst med en internetanslutning. Självstudier och tillgänglighet är bestämda fördelar. Några utmaningar du har stött på med online-lärande. Tekniska problem och potentiella distraktioner kan ibland störa inlärningsprocessen under onlinekurser. Tekniska problem och distraktioner kan vara frustrerande. Några tips eller strategier du använder för att övervinna dessa utmaningar. Jag ser till att ha en pålitlig internetanslutning, eliminera distraktioner i mitt studieutrymme och öva självdisciplin. Det är effektiva strategier. Några sista tankar om online-lärande kontra personliga klasser. Det beror i slutändan på personliga preferenser och inlärningsstilar. Båda alternativen har sina fördelar, och det är viktigt att hitta vad som fungerar bäst för varje individ. Jag håller med. Tack för att du delar, Anna. Oavsett om det är online eller personligen kan din inlärningsresa bli framgångsrik. Du är välkommen, John. Jag uppskattar det. Lycka till dig också. Lektion 20. Hur håller du dig organiserad med skoluppgifter? Hej, Anna. Hur håller du dig organiserad med skoluppgifter? Jag använder en planerare för att hålla reda på mina uppdrag och deadlines. Det hjälper mig att hålla ordning och hålla deadlines. Att använda en planerare är ett bra sätt att hålla koll på dina uppgifter. Har du några specifika strategier för att hantera dina uppgifter? Jag delar upp stora uppdrag i mindre uppgifter och sätter realistiska mål för varje dag. Det hjälper mig att hålla fokus och undvika förhalning. Att dela upp uppdrag i mindre uppgifter är ett smart tillvägagångssätt. Några andra metoder du använder för att hålla ordning. Jag prioriterar också mina uppdrag baserat på deadlines och betydelse och ser till att jag slutför dem i rätt tid.
Att prioritera uppdrag är avgörande för effektiv tidshantering. Har du mött några utmaningar med att hålla ordning? Ibland kan oväntade händelser eller arbetsbelastning göra det utmanande att hålla mig till mitt schema, men jag justerar och anpassar mig efter behov. Att anpassa sig till oväntade händelser är viktigt. Några fördelar du har upplevt av att hålla ordning på dina uppdrag? Att hålla mig organiserad hjälper mig att minska stress, upprätthålla en tydlig översikt över min arbetsbelastning och skicka in högkvalitativt arbete i tid. Att minska stress och lämna in högkvalitativt arbete är bestämda fördelar. Några sista tankar om att hålla sig organiserad med skoluppgifter. Att hitta ett system som fungerar för dig och vara konsekvent med det är nyckeln. Det är en värdefull färdighet som hjälper till med akademisk framgång. Jag kunde inte hålla med mer. Tack för att du delar, Anna. Lycka till med att hålla ordning och utföra dina skoluppgifter. Du är välkommen, John. Jag uppskattar det. Ha en produktiv dag. Lektion 21. Vaknar du tidigt på morgonen? Hej, Anna. Jag vaknar tidigt varje dag. Vaknar du tidigt på morgonen? Ja, jag vaknar tidigt också. Det är jättebra. Vilken tid brukar du vakna? Jag vaknar klockan 6 varje morgon. Klockan 6 är en bra tid att börja dagen. Någon särskild anledning till att vakna tidigt? Jag tycker att det hjälper mig att känna mig mer produktiv och energisk. Jag håller med. Att vakna tidigt sätter en positiv ton för dagen. Några morgonrutiner du följer? Jag gillar att meditera och träna på morgonen. Meditation och motion är bra sätt att börja dagen på. Några tips för att vakna tidigt? Ställ in ett konsekvent sömnschema och undvik skärmar före sängen. Konsistens och skärmfri tid före sängen kan främja bättre sömn. Några fördelar du har märkt av att vakna tidigt? Jag känner mig mer fokuserad och har tid för personliga aktiviteter. Att ha extra tid för personliga aktiviteter är värdefullt. Några utmaningar med att vakna tidigt? Det kan vara svårt till en början, men att upprätta en rutin hjälper. Att bygga en rutin tar tid och ansträngning, men det är värt det. Några andra morgonvanor du har? Jag ser till att äta en hälsosam frukost för att driva min dag. En hälsosam frukost är viktig för att börja dagen rätt. Några favoritfrukostval? Jag tycker om havregryn med frukt eller en veggie-omelett. Havregryn med frukt och veggie-omeletter är näringsrika alternativ. Några planer för morgonen efter att ha vaknat tidigt? Jag gillar att planera min dag, sätta mål och prioritera uppgifter. Planering och målsättning hjälper till med produktivitet. Några sista tankar om att vakna tidigt? Det är ett personligt val, men värt att överväga för en positiv start. Jag ska ge det ett försök och se hur det fungerar för mig. Tack, Anna. Du är välkommen, John. Jag hoppas att det gynnar dig. Ha en underbar dag. Du också, Anna. Ta hand om dig och njut av dina morgnar. Lektion 22. Vilken tid brukar du stå upp? Hej, Anna. Jag brukar gå upp klockan 6 på morgonen. Vilken tid brukar du stå upp? Jag brukar också gå upp klockan 6 på morgonen. Det är jättebra. Att gå upp tidigt möjliggör en produktiv dag.
Någon speciell anledning till att vakna klockan 6? Jag tycker att det ger mig ett försprång och sätter en positiv ton. Jag håller med. Att börja dagen tidigt kan leda till ökad produktivitet. Några morgonrutiner du följer. Jag gillar att träna och äta en hälsosam frukost på morgonen. Träning och en hälsosam frukost är utmärkta sätt att börja dagen. Några tips för att vakna tidigt konsekvent. Ställ in ett konsekvent sömnschema och skapa en avkopplande läggdagsrutin. Konsistens och en lugnande sänggåningsrutin kan främja bättre sömn. Några fördelar du har märkt av att vakna tidigt. Jag känner mig mer fokuserad, energisk och har tid för personliga aktiviteter. Ökat fokus, energi och personlig tid är värdefulla fördelar. Några utmaningar med att vakna tidigt. Det kan vara svårt i början, men att etablera en rutin hjälper. Att bygga en rutin kräver ansträngning, men det lönar sig på lång sikt. Några andra morgonvanor du har. Jag gillar att planera min dag och sätta mål på morgonen. Planering och målsättning bidrar till en produktiv dag. Några favoritfrukostval. Jag tycker om havregryn med frukt eller en proteinpackad smoothie. Havregryn med frukt och proteinsmoothies är näringsrika alternativ. Några planer för morgonen efter att ha vaknat tidigt. Jag prioriterar mina uppgifter och tar itu med viktiga projekt först. Prioritering av uppgifter säkerställer effektiv användning av morgonen. Några sista tankar om att vakna tidigt. Det är ett personligt val, men det kan leda till en positiv livsstil. Jag ska ge det ett försök och se hur det fungerar för mig. Tack, Anna. Du är välkommen, John. Jag önskar er framgång. Ha en produktiv dag. Du också, Anna. Ta hand om dig och få ut det mesta av dina morgnar. Lektion 23. Hur började din dag? Hej, Anna. Hur börjar du din dag? Jag börjar dagen med att borsta tänderna och tvätta ansiktet. Det är ett bra sätt att fräscha upp på morgonen. Några andra morgonrutiner. Efter det bäddar jag sängen och klär mig för dagen. Att göra sängen och klä sig sätter en produktiv ton. Några frukostvanor. Jag gillar att äta en hälsosam frukost för att driva min dag. En hälsosam frukost är viktig för energi och fokus. Några favoritfrukostval. Jag tycker om yoghurt med frukt eller fullkornsrostat bröd med avokado. Yoghurt med frukt och avokado toast är näringsrika alternativ. Några planer för resten av dagen. Jag har några uppgifter att utföra och ett möte på eftermiddagen. Lycka till med dina uppgifter och möte. Några tips för en produktiv dag. Prioritera dina uppgifter och håll dig organiserad hela dagen. Att prioritera och hålla sig organiserad hjälper till med produktiviteten. Några hobbyer eller aktiviteter du tycker om. Jag tycker om att läsa, måla och gå på promenader i naturen. Läsning, målning och promenader i naturen är bra för avkoppling. Några egenvårdspraxis du införlivar. Jag tränar meditation och gör några stretchövningar. Meditation och stretching främjar psykiskt och fysiskt välbefinnande. Några sista funderingar kring att starta dagen. Att börja dagen med positiva vanor sätter tonen för framgång.
Jag håller med. Tack för att du delar, Anna. Ha en underbar dag. Du är välkommen, John. Du också, ha en bra dag framöver. Lektion 24. Har du några fritidsaktiviteter? Hej, Anna. Har du några fritidsaktiviteter? Ja, jag deltar i skolkören och debattklubben. Det är underbart. Att sjunga och debattera kan vara spännande. Några föreställningar eller tävlingar på gång? Vi har körkonsert nästa månad och en debattturnering nästa vecka. Lycka till med din konsert och turnering. Några specifika låtar du kommer att framföra? Vi kommer att framföra en blandning av pop och klassiska låtar i körkonserten. Låter som en mångsidig repertoar. Några debattämnen du tycker om att diskutera? Jag tycker om att diskutera ämnen relaterade till sociala frågor och aktuella händelser. Sociala frågor och aktuella händelser ger intressant debattmaterial. Några andra fritidsaktiviteter du är involverad i? Jag deltar också i skolans dramaklubb och samhällstjänstklubben. Dramaklubb och samhällstjänst är värdefulla aktiviteter. Några kommande pjäser eller samhällsprojekt? Vi förbereder oss för en skollek nästa månad och vi kommer att vara volontärarbete på ett lokalt skydd nästa vecka. Det är fantastiskt. Bryt ett ben med pjäsen och njut av volontärarbete. Några personliga mål du har i dina fritidsaktiviteter? Jag strävar efter att förbättra mina sångfärdigheter och bli en mer effektiv debattör. Kontinuerlig förbättring är beundransvärd. Fortsätt sträva efter dina mål. Några sista tankar om fritidsaktiviteter? De ger möjligheter till personlig tillväxt och att få nya vänner. Jag håller med. Fritidsaktiviteter kan vara berikande upplevelser. Ha en fantastisk tid med dina aktiviteter, Anna. Tack, John. Jag uppskattar det. Ha en underbar dag. Du också, Anna. Ta hand om dig och njut av dina fritidsaktiviteter. Lektion 25. Lyssnar du på musik medan du studerar? Hej, Anna. Lyssnar du på musik medan du studerar? Nej, jag föredrar att studera i tystnad. Att studera i tystnad kan hjälpa till med fokus. Några specifika skäl till varför du föredrar det? Musik kan vara distraherande för mig, så jag tycker att tystnad är mer gynnsam för lärande. Det är vettigt. Tystnad kan skapa en lugn miljö. Några andra studievanor eller preferenser du har? Jag gillar att ha ett rent och organiserat studieutrymme. Ett rent och organiserat studieutrymme kan främja effektivitet. Några ämnen som du tycker är lättare att studera? Jag tycker att det är lättare att studera ämnen som matematik och naturvetenskap. Matematik och vetenskap kräver fokus och logiskt tänkande. Några strategier du använder för att hålla fokus medan du studerar? Jag delar upp mina studiesessioner i mindre bitar och tar korta pauser däremellan. Att bryta studiesessioner och ta pauser kan förhindra utbrändhet. Några favoritstudieresurser eller verktyg? Jag tycker att onlinehandledning och flashcards är användbara för att studera. Online-tutorials och flashcards är bra studiehjälpmedel. Några tips för effektiva studier?
Hitta en studierutin som fungerar för dig och eliminera distraktioner. Att ha en studierutin och minimera distraktioner är nyckeln. Några andra aktiviteter som du tycker är användbara för lärande. Jag tycker att det är fördelaktigt att sammanfatta information och lära den till någon annan. Sammanfattning och undervisning hjälper till att stärka förståelsen. Några sista tankar om att studera. Det är viktigt att hitta det som fungerar bäst för dig och vara konsekvent. Jag håller med. Tack för att du delar med dig av dina insikter, Anna. Lycka till med dina studier. Du är välkommen, John. Jag uppskattar det. Lycka till dig också. Lektion 26. Hur varvar du ner efter en lång dag? Hej, Anna. Hur slappnar du av efter en lång dag? Jag varvar av genom att läsa en bok eller titta på en film. Att läsa och titta på filmer är bra sätt att koppla av. Några favoritbokgenrer eller filmgenrer? Jag tycker mest om fantasyböcker och actionfilmer. Fantasiböcker och actionfilmer kan vara spännande. Några böcker eller filmer du rekommenderar? The Lord of the Rings, serien och The Avengers, filmerna är fantastiska. The Lord of the Rings och The Avengers är populära val. Några andra aktiviteter du gör för att slappna av? Jag tycker också om att ta promenader i naturen och lyssna på musik. Naturvandringar och musik kan vara lugnande. Några favoritplatser för dina promenader? Jag gillar att gå i den närliggande parken eller längs stranden. Att promenera i naturen är uppfriskande. Några favoritmusikgenrer eller artister? Jag gillar popmusik och Taylor Swift är en av mina favoritartister. Popmusik är iögonfallande och Taylor Swift är begåvad. Några andra sätt du gillar att varva ner? Jag tycker att yoga eller öva meditation hjälper mig att slappna av. Yoga och meditation främjar lugn. Några specifika yogaställningar eller meditationstekniker du rekommenderar? Barnets ställning i yoga och medveten andning i meditation är till hjälp. Barns ställning och medveten andning är bra tekniker. Några sista tankar om att varva ner? Det är viktigt att hitta aktiviteter som ger dig glädje och hjälper dig att stressa ner. Jag håller med. Tack för att du delar, Anna. Ha en lugn tid att varva ner. Du är välkommen, John. Jag uppskattar det. Njut av din avslappningstid också. Lektion 27. Har du sett några bra filmer nyligen? Hej, Anna. Har du sett några bra filmer på sistone? Ja, jag har. Jag såg en komedifilm som heter The Big Trip. The Big Trip låter kul. Hjälper du dina föräldrar med sysslor hemma? Ja, jag hjälper till med sysslor som att duka bordet och städa mitt rum. Det är ansvarigt för dig. Några andra sysslor du hjälper till med? Jag hjälper också till med att diska och ta ut papperskorgen. Tvätta disk och ta ut papperskorgen är viktiga uppgifter. Några strategier du använder för att göra sysslor roligare? Jag lyssnar på musik eller podcast medan jag gör sysslor för att göra dem roligare. Musik och podcasts kan göra sysslor mer underhållande. Några favoritgenrer eller podcasts du lyssnar på? Jag tycker om popmusik och lyssnar på en podcast om sanna brottsmysterier.
Popmusik är ögonfallande och sanna brottsmysterier kan vara spännande. Några tips för att hålla ett rent och organiserat rum. Jag gör det till en vana att städa upp mitt rum varje dag och lägga saker på sina utsedda platser. Att hålla en daglig städningsrutin är till hjälp. Några belöningar eller incitament som dina föräldrar ger dig för att hjälpa till med sysslor. Ibland ger mina föräldrar mig extra ledig tid eller unnar mig min favoritdessert. Extra ledig tid och favoritdesserter är bra incitament. Några sista tankar om att hjälpa till med sysslor. Det är viktigt att bidra till hushållet och arbeta tillsammans som en familj. Jag håller med. Tack för att du delar, Anna. Njut av din film och sysslor. Du är välkommen, John. Jag uppskattar det. Ha en fantastisk dag. Lektion 28. Jag hörde dig volontärarbeta på det lokala djurskyddet på helgerna. Hej, Anna. Jag hörde att du var volontär på det lokala djurskyddet på helgerna. Det är jättebra. Ja, jag tycker om att hjälpa till på härbärget. Är du involverad i något volontärarbete? För närvarande är jag inte involverad i något volontärarbete. Jag är dock intresserad av att veta mer om din erfarenhet. Volontärarbete på djurskyddet gör att jag kan ta hand om och umgås med djuren. Det är givande. Det låter uppfyllande. Hur kom du igång med volontärarbete på härbärget? Jag nådde ut till härbärget och uttryckte mitt intresse för volontärarbete. De välkomnade mig och utbildade mig. Det är underbart att de var öppna för volontärer. Vilken typ av uppgifter gör du på härbärget? Jag hjälper till med utfodring, städning av djurhöljen och hjälper ibland till med adoptionshändelser. Att mata, städa och hjälpa till med adoptioner är viktiga uppgifter. Några minnesvärda upplevelser eller djurhistorier du kan dela med dig av. Det fanns en valp som jag hjälpte till att ta hand om, och att se den hitta ett kärleksfullt hem gav mig glädje. Det måste ha varit hjärtvärmande. Några planer för framtida volontärarbete eller andra orsaker som du brinner för? Jag funderar på att vara volontär på en lokal miljöorganisation. Jag vill bidra till att bevara naturen. Det är en stor sak. Naturvård är viktigt. Några råd till någon som är intresserad av volontärarbete. Hitta en organisation eller orsak som överensstämmer med dina intressen och nå ut till dem. Volontärarbete kan göra skillnad. Kloka råd. Tack för att du delar, Anna. Fortsätt med det fantastiska arbetet på djurskyddet. Du är välkommen, John. Jag uppskattar det. Om du någonsin vill följa med mig på härbärget, låt mig veta. Jag kommer att ha det i åtanke. Adjö, Anna. Lektion 29. Kvällar är min favorittid på dagen. Hej, Anna. Jag hörde att du njuter av kvällarna när du kan koppla av och spendera tid med familjen. Det låter härligt. Ja, kvällar är min favorittid på dagen. Vad sägs om dig, John? Vilken är din favorittid på dagen? Jag njuter också av kvällarna när jag kan varva ner och tillbringa kvalitetstid med mina nära och kära. Att spendera tid med nära och kära är värdefullt. Vilka aktiviteter gör du vanligtvis under din avslappningstid på kvällen? Vi har ofta familjemiddag, tittar på filmer tillsammans eller helt enkelt har samtal. Familjemiddag och filmkvällar låter härligt. Några favoritfilmer du gillar att titta på med din familj? Vi tycker om en mängd olika filmer, men komedier och äventyrsfilmer är alltid en hit. Komedier och äventyrsfilmer är bra val för familjeunderhållning. Vad gör kvällarna speciella för dig?
Den fridfulla atmosfären och chansen att knyta an till min familj gör kvällarna speciella för mig. Jag håller med. Lugnet och anslutningen på kvällarna är ovärderliga. Några andra skäl till varför du njuter av kvällar? Jag tycker att kvällar ger en fin balans mellan att koppla av efter en dags arbete och förbereda sig för en god natts sömn. Det är sant, kvällar kan vara en övergångstid. Några ritualer eller vanor du har under din kvällsavkoppling? Jag gillar att läsa en bok eller lyssna på lugnande musik innan jag lägger mig. Det hjälper mig att varva ner och slappna av. Att läsa och lyssna på musik är underbara sätt att varva ner. Några sista tankar om din favorittid på dagen? Det är viktigt att vårda och få ut det mesta av den tid vi har med våra nära och kära, särskilt på kvällarna. Absolut. Tack för att du delar, John. Njut av din kvällsavkoppling och familjetid. Du är välkommen, Anna. Jag uppskattar det. Ha en fantastisk kväll med din familj också. Lektion 30. Jag hörde dig träna 3 gånger i veckan på gymmet. Hej, Anna. Jag hörde att du tränade 3 gånger i veckan på gymmet. Det är imponerande. Ja, jag försöker hålla mig aktiv. Hur ofta tränar du, John? Jag tränar också 3 gånger i veckan. Det hjälper mig att hålla mig i form och frisk. Det är jättebra. Vilken typ av övningar gör du vanligtvis på gymmet? Jag gör en kombination av konditionsträning som att springa på löpbandet och styrketräning med vikter. Cardio och styrketräning är viktiga för den övergripande konditionen. Några specifika mål du har med dina träningspass? Mitt huvudmål är att förbättra min uthållighet och bygga muskelstyrka. Uthållighet och muskelstyrka är fantastiska mål. Har du några tips för att hålla dig motiverad att träna regelbundet? Att sätta specifika mål, hitta en träningsrutin som jag tycker om och att ha en träningskompis hjälper mig att hålla mig motiverad. Det är användbara tips. Att ha en träningskompis kan ge ansvar. Några andra aktiviteter du gör för att hålla dig aktiv förutom gymmet? Jag tycker om utomhusaktiviteter som vandring och sport med vänner. Utomhusaktiviteter är ett roligt sätt att hålla sig aktiv. Några favoritvandringsplatser eller sporter du gillar att spela? Det finns ett spår i närheten som jag gillar att vandra, och jag tycker om att spela basket med mina vänner. Vandring och basket låter spännande. Några sista tankar om träning och att hålla sig aktiv? Det är viktigt att hitta aktiviteter du tycker om och göra träning till en regelbunden del av din rutin för en hälsosammare livsstil. Jag kunde inte hålla med mer. Tack för att du delar, John. Fortsätt det fantastiska arbetet med dina träningspass. Du är välkommen, Anna. Jag uppskattar det. Håll dig aktiv och ha en fantastisk dag.